Tack Herre. Herre, vi prisar dig nu för att du talar till oss genom ditt ord, du berör oss och du ställer oss där vi ska stå inför den här kommande veckan Herre. Vi tackar dig och lovar dig för alla dyrbara människor som redan under föregående vecka och till och med långt tidigare har gett sig själva till att be och arbeta för att förbereda den här konferensen Gud. Men vi tackar dig också för den här stunden, den här dagen när vi får komma tillsammans i den stora församlingen Herre och verkligen fästa vår blick på dig och på vad du vill göra och vad du vill säga under kommande vecka. Vi tackar dig för det Herre. Och för all nåd vi behöver i Jesu mäktiga namn. Och folket sa amen. Varsågod och sitt ner och på vägen ner får du gärna hälsa på någon också som du inte har hälsat på ännu. Tack Jesus. Det var ju förra året som vi började göra Europakonferensen från tisdag till söndag. Tidigare har vi kört den från söndag till söndag. Och vi tyckte det funkade väldigt bra förra året. Så vi tänkte vi fortsätter med det här. Och det gör ju också att den här söndagen blir lite grann av en kombination mellan en allmän härlig gudstjänst när vi prisar Gud och lyssnar till hans ord. Men också en uppstart liksom. En medarbetarsamling. För vi är alla medarbetare i Guds stora rike. Och liksom en mönstring av våra hjärtan också inför den kommande veckan som är så dyrbar och så viktig. Kommer folk från hela världen, en stor delegation från Kina till exempel. Och från Indien och från alla möjliga olika länder och håll och kanter. Och visst är det underbart att Gud ger oss förtroendet. Att arrangera den här mötesplatsen. För det här är inte, Europakonferensen är inte ett arrangemang, det är inte ett event. Vet du vad det är? Det är ett hus som vi ber ska uppfyllas av den helige ande. Vi kan bygga huset, det är allt vi kan göra. Men sen kommer han med en frihet som inte vi kan prestera. Han kommer med en frälsning som inte är av oss. Han kommer med en närvaro som är långt, långt utöver vår egen. Och det är bara den som kan förvandla ett människoliv. Kan vi säga amen? Så vad vi ska göra den här kommande veckan, det är att vi ska bygga ett hus. Vi ska bygga ett hus för hans närvaro. Och det här är ett tema som går rakt igenom hela skriften. Den första som fick höra det här uppdraget var ju David. Och det är härligt att läsa om hans reaktion inför nyheten att han ska bygga ett hus åt Gud. Han säger, vem är jag? Vem är jag att kunna bygga ett hus åt dig? Och det är en alldeles rätt reaktion, för tanken är ju egentligen absurd. Att vi som människor skapade av denna store mäktiga Gud skulle bygga ett hus där han skulle liksom komma och tränga sig in i. Ändå är det precis det han ber oss om. Han ber oss om att bygga en boning som han kan komma till. Och under nästa vecka så vet vi att han kommer att kliva in i den boningen och han kommer att göra så många olika saker. Han kommer att tala till det här landet. Jag är övertygad om det finns en profetisk närvaro över Europakonferensen 2019 som har med Sverige att göra. Jag sa som har med Sverige att göra. Jag ska återkomma till det lite grann här om en liten stund. Även internationellt. Jag tror att Europakonferensen det här året kommer att bli speciellt viktig för just den kontinent som den faktiskt bär namnet av. Europa. Europakonferensen. Men vet du, parallellt med de här stora övergripande profetiska skeendena så får vi aldrig någonsin glömma bort att Gud också vill röra vid hundratals, tusentals enskilda människor. Han vill möta vanliga, enkla människor som du och jag och lösa deras bojor. Tack Jesus. Visst är det fascinerande? Alltså jag har ju känt den här guden mer eller mindre nu sedan jag var 16 år gammal. Jag anade vem han var även lite grann innan dess. Men jag fortsätter att fascineras över att han som är så stor och som är så mäktig och som bär galaxerna i sin hand ändå kliver ner och möter en enskild människa på den människans villkor. Till och med saker som inte har med liv och död att göra. Till och med situationer som vi skulle kunna leva med kliver han in och löser oss ifrån. Visst är det fantastiskt? Det säger så mycket om honom. Vet du, jag och Maria har ju varit på semester här nu, men sista söndagen innan vi gick på semester, det var den vi kallar för sommarsöndagen i mitten på juni. Så det var jag senaste gången jag predikade. Då fick jag ett kunskapens ord. Jag kommer inte ens ihåg om det var innan eller efter predikan. Någonstans under gudstjänsten var det i alla fall, det är jag säker på. Och det var ett ganska enkelt ord, men ändå jag delade det väldigt kort. Jag sa att det finns någon här inne som har en konflikt i sin familj.
Och du behöver gå från den här gudstjänsten och du behöver ta ett försoningsinitiativ, ett förlåtelseinitiativ. Och gör du det så kommer Guds ande att blåsa in i den situationen och lösa upp den. Och det var det liksom. Och sen bara för någon vecka sedan så får jag ett meddelande från en människa. Och jag blev alldeles full av både glädje och gudsfruktan faktiskt. Och en person som satt här inne som har legat i en sån här riktigt fruktansvärd konflikt med sin pappa. Och som de har inte pratat med varandra på flera år. Och den här personen har inte varit välkommen hem. Det har varit så infekterat och verkat vara fullständigt olösligt. Men den här personen tog det där ordet till sig och gick hem. Och för första gången på många år ringde den här personen till sin pappa. Och tog ett försoningsinitiativ. Och skrev sen att genom det samtalet så öppnades alla dörrar. Allt räddes ut och jag är nu välkommen hem igen. Åh! Och jag blev ju glad på ett sådär hjärtebävande sätt. Men samtidigt också full av Guds fruktan. För jag vet ju hur nära det var att man hade bara kunnat låta bli att säga det där. Men så var det ett ord som betydde allt och lite till för en enskild individ. Men så tänkte jag också, vilken Gud vi tjänar. Vilken Gud vi tjänar. Han som styr allt med sin maktsord. Han trycker på pausknappen i en gudstjänst för att zooma in på en människas behov. Därför att han ser den här infekterade konflikten och den plågar honom. Och han vill lösa den. Det är den Gud vi tjänar. Han är stor och mäktig. Men han är inte för stor för den enskilda människan. Kan vi säga amen? Så vad vi ska tro Gud om den här veckan som ligger framför, det är både det stora övergripande profetiska men också många människors frihet. Många människors frälsning. Många människors läkedom. Vi kan inte frälsa en enda människa, men vi kan bygga ett hus åt Jesus frälsaren. Vi kan inte bota en enda människa, men vi kan bygga ett hus åt Herren läkaren. Vi kan inte befria en enda människa, men vi kan bygga ett hus åt anden vars namn är frihet. Och hur bygger vi det här huset? Bara några korta element. Hur skapar vi den här boningen åt den helige ande? Skriften ger oss några olika sätt. Några olika sätt som vi kan bidra till den här himmelska processen. Har du Bibeln med dig får du gärna slå upp Psaltaren 22. Och den fjärde versen ska vi titta på helt kort bara på det första av de här sakerna som vi behöver göra. Och som är en del av konstruktionen av det hus som Herren vill att vi bygger åt honom. Psaltaren 22 och vers 4. Det står, ändå är du den helige, den som tronar på Israels lovsånger. Den som tronar på Israels lovsånger. Vet du, lovsång och tillbedjan är ett av de viktigaste sätten som vi bygger hus på. Genom vår lovsång, genom vår tillbedjan så är vi med och bygger någonting. Vad är det vi bygger? Vi bygger en tron. Lovsång och tillbedjan är så mycket mer än lite allmänt trevligt musikaliskt förspel innan predikan. Vi skulle kunna tillbe en hel gudstjänst. Och har utfört en fantastisk gudstjänst. Har byggt ett hus. Varför det? Därför att lovsång är inte bara sång ut i intet. Lovsång är byggandet av en tron. Och mina vänner, vem är det som sitter på tronen? Kungen sitter på tronen. Och vad gör kungen från tronen? Han råder och han regerar. Vet du, du har i dig själv en förmåga att förvandla varenda plats du befinner dig på till ett tronrum för den högste guden. Var du än är, du kan vara i det mest kompakta andliga mörker. Och om du lyfter din röst och börjar tillbe och prisa Gud, vad händer då? En tron byggs. Och någon kommer och sätter sig på den. Och när han sitter på tronen, då förändras allting. Då kommer hans rike. Då låter han sin vilja ske. Och då kan vilket mörker som helst förvandlas till ljus. Och vilken boja som helst måste brista för den frihet som kommer när kungen sätter sig på tronen. Kan vi säga amen idag?
Och därför är det så viktigt att vi hela tiden i konferensen, inför konferensen, bara omsluter den och innesluter den i tillbedjan, i lovsång. Att när vi sjunger, att vi inte är i pausläge, utan att vi lyfter våra hjärtan, lyfter våra händer, bygger den där tronen så att konungen kan komma och sätta sig på den och utifrån den tronen råda och regera. Vad var det som hände i andra krönikeboken 20? När tre olika fiende arméer kommer emot Josafat och hans rike. Han inser att motståndet är alldeles för stort. Vi är utmanövrerade, tre mot en. Vad gör vi nu? Då kallar han ihop hela folket. Och det står att alla över generationsgränserna kom samman. De yngsta och de äldsta ställde sig tillsammans inför Gud. Och då kom Guds ande i församlingen med en instruktion. Ställ lovsångarna längst fram. Låt tillbedjan och lovsång ljuda innan ni drar ett enda svärd. Och så gör de det här märkliga utifrån krigssynpunkt, fullständigt orealistiska beslutet att ställa ett lovsångsband längst fram av en armé. Man skulle kunna tänka sig att det är att snacka om kanonmat alltså. Det enda de håller slåss med är typ gitarrer och tamburiner eller vad man nu hade på den tiden. Men ändå står de där längst fram och vad gör de? De lovsjunger. De är inte där för att peppa armén och sjunga så här: Vi ska vinna, vi ska ta dem, vi ska göra pambifa av dem eller sånt där. Ingen liksom där upppeppande ramsa, utan de skulle sjunga: prisa Herren, för han är god och hans nåd varar i evighet. De skulle proklamera att det finns någon som är större än de här arméerna som just nu kommer emot oss. Vi är mindre än vad de är, men han är större än vad de är. Och när de började lovet och priset, när de började lovet och priset, lät Herren ett bakhåll ske på fienden. Och de vände sig mot varandra istället. Israel behövde inte dra ett enda svärd den dagen. Lovsången byggde en tron åt den högste. Hans vilja fick ske och hans rike fick komma. Det är vad som händer när Guds folket prisar Gud. Alltså jag hör bra saker komma ut ur min mun den här dagen. Hur bygger vi det här huset som är Europakonferensen 19? Vi bygger det med tillbedjan. Vi bygger det med lovsång. Åh, inte bara här på scenen i början av mötena. Låt lovsången ljuda inom dig hela konferensen. När du jobbar med barn eller kanske informationstältet eller liksom skopar upp glass. Bara bär en ande av tillbedjan över dig. För var du än kommer och bär den anden, där byggs det en tron åt den högste. Oh, om du är parkeringsvakt, så stå där och småprisa Gud och bygg en tron ute på parkeringsplatsen. Så människor inte ens behöver komma in i kyrkan för att möta Gud, utan de kan känna hans närvaro så fort de parkerar bilen. Kan vi säga amen? Det är det första sättet som vi bygger hans hus på, genom tillbedjan och lovsång. Om du går till Apostlagärningarna 4 så tittar vi också snabbt på det andra sättet som vi bygger hans hus på. Apostlagärningarna 4, vers 31. Här är tillfällen när den första församlingen har mött motstånd och förföljelse för första gången. Första gången som de ser verkligheten och manifestationen av det Jesus lovade de skulle komma. Och i det här fallet så är det ju Petrus och Johannes som har botat en lam man. De har blivit dragna inför stora rådet. Och så har de kommit tillbaka då till sina egna. Och så ber de tillsammans. Och så står det i Apostlagärningarna 4:31. När de hade bett skakades platsen där de var samlade. Och de uppfylldes alla av den helige ande. Och förkunnade Guds ord med frimodighet. När de hade. Ibland kommer inte Gud när du börjar be, men han kommer när du har bett. Förstår du? Ibland måste du börja be och det känns torrt och det känns hårt och det känns oinspirerande. Men när du har bett så kommer Gud. När du har bett så kvalificerar du för miraklet. När du har bett så har du också byggt ett hus som han kan komma till. Och som till och med kan skaka i grundvalarna. Jag och Maria hade en härlig lunch här i veckan
med en broder som heter Tiglet Malkey. Han är riksevangelist i pingströrelsen. Han och hans fru Charlotta kom och vi träffades. Och det var så härligt att höra hans vittnesbörd. För han är syrisk ortodox från början och bor i Södertälje, där de nästan bor allihopa, eller vad säger jag. Väldigt många syrisk ortodoxa som bor i Södertälje. Och han växte upp i den traditionen, men utan ett riktigt gudsmöte. Och så träffade han den här tjejen då, Charlotta, och blev väldigt intresserad av henne. Och hon var pingstvän. Och hon menade på en gång att ska det bli någonting här, då måste du börja läsa Bibeln och du behöver bli full av den helige ande och så vidare och så vidare. Och han kanske är mer motiverad av henne egentligen än utifrån en så här riktigt ärlig längtan efter Gud. Så följde han med henne på det första mötet han någonsin har varit på utanför den syrisk-ortodoxa kyrkan. Och det var ett väckelsemöte med Birger Skoglund. Han sa, det var komplett med dragspel, fallande människor, innerligt tungotal. Och jag stod mitt i alltihop och tänkte, ingen i det här tältet är riktigt klok. Alltså, jag är totalt chockad. Jag har aldrig varit med om någonting liknande. Jag har aldrig sett någonting sånt där. Det här är ju vansinniga människor. Överallt runt omkring. Jag fattar absolut ingenting. Och så tittar han på henne och grundläggande tänkte, oavsett hur fin du är, alltså det är, nu är det kört. Är det här jag måste kvala in i, så är det ingenting för mig. Men så gick han hem. Och så öppnade han sin bibel för första gången. Jag tänkte, jag måste ändå försöka närma mig det här. Och kommer till just det här stället. Apostlagärningarna 4:31. Och han säger, okej, kristna bad och hela huset skakade. Om hela huset skakade så måste ju alla som var i huset också ha skakat. Och det var ju typ det jag såg i tältet. Så det här kanske är bibliskt i alla fall. Förstår vad jag menar? När vi ber så händer någonting. Ibland skakar det fysiskt. Ofta skakar det på insidan av en människa. Falsk säkerhet skakas bort och en längtan efter frälsning kommer. Falsk trygghet skakas bort och en längtan efter att ha alla sina källor i honom kommer. Materialism, sekularism skakas bort och hjärtat väcks för att börja brinna på nytt för den helige ande. Hur bygger vi huset? Genom lovsång och tillbedjan. Hur bygger vi huset? Genom bön. Låt oss bära bönens ande rakt in i den här konferensen. Vad du än gör, be! Be för stolarna när du sätter dig ner. Stolarna som är på höger och vänster sida om dig. Be för kaffekoppen som du ger till någon. Be för bilen som rullar in på parkeringen. Be inom dig. Låt ditt rike komma och låt din vilja ske. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske. När vi är en bedjande församling, en bedjande skara av husbyggare, då kan den helige ande komma. Kan vi säga amen? Bara en byggsten till innan vi ska göra just det. Bara komma inför Herrens ansikte och be tillsammans. Ett tredje sätt som vi bygger det här huset på, förutom att vi bygger det genom lovsång och tillbedjan, vi bygger det genom våra böner, och vi bygger det också genom vars och ens gåva. Det är något av det vackraste med Guds församling. Att vi är många och att vi är väldigt olika. Åh, den här världen tänker på ett helt annat sätt. Alla ska vara likadana. Och passar du inte in i den här mallen så är det något fel på dig. Ser du inte ut så här så är det något fel på dig. Är du inte i den här åldern så är du i fel ålder. Den här världen vill ständigt ställa en mall bredvid dig för att tala om för dig att du är inte bra som du är. Du borde vara någon annan. Du borde vara på en annan plats. Du borde vara yngre, du borde vara äldre, du borde vara smalare, du borde vara tjockare. Ja, kanske inte det sista, men det är alltid detta liksom, att du borde vara som alla andra är. Gud säger något annat. Många lämmar en kropp. Många olika funktioner, många olika gåvor, många olika personligheter, många olika bidrag. Ändå ett stort och mäktigt folk. Många olika generationer, många olika hårfärger. Många olika betoningar, personligheter, andliga gåvor, fysiska gåvor. Men ett och samma rike. Och jag blev så glad. Jag läste ett bibelord som jag inte har läst på ett tag här. Från andra Mosebok 31. Som faktiskt handlar om just det här fysiska tempel eller tabernakelbygget. Andra Mosebok 31 och... Det står så här från den första versen. Herren sa till Mose, se, jag har kallat Besalel,
son till Uri, son av till Hur av Judas stam. Jag har fyllt honom med Guds ande, med vishet och förstånd, med kunskap och med skicklighet i all slags hantverk. Jag har fyllt honom med Guds ande i all slags hantverk, så att han kan tänka ut konstfulla arbeten och utföra dem i guld, silver och koppar, slipa stenar för infattning och snida i trä och utföra alla slags arbeten. Och så står det vidare om hans kompis Oholiab också, som hade också vishet i hjärtat att utföra konstnärligt begåvade saker. Vet du, inte ens i tabernaklet så lät Gud hela ansvaret vila på prästerna och leviterna. Det var också viktigt att det fanns andra gåvor, andra funktioner, andra personer som var lika uppfyllda av den heliga ande men hade ett annat uttryckssätt. Och här måste vi hela tiden komma ihåg, inte minst vi som arrangerande församling, vi som har fått förtroendet att göra den här konferensen, att Europakonferensen handlar om så mycket mer än det som händer uppe på scenen. Scenen är viktig. Det som sägs där, det som proklameras därifrån, det gör det utifrån en plattform som är viktig och som är dyrbar. Men vi är gemensamt bärare av konferensen som hel församling, med de olika gåvor som vi har. Och några av de gåvorna är kanske lovsångens gåva och tillbedjans gåva. Några handlar om predikan och förkunnelse. Men det finns så många andra människor som är uppfyllda av Guds ande för att göra helt andra saker. Och där vill jag uppmuntra dig. Om du nu kommer tillbaka från semestern alldeles nyss och du kanske inte riktigt vet ännu vad du ska göra eller hur du kan bidra. Efter den här gudstjänsten så har vi alla möjligheter för dig att hitta någonting som du kan göra och känna att du inte bara är deltagare i konferensen, utan du är också byggare av huset Europakonferensen 2019. Jag vill säga amen. Och så härligt, vad handlade igår på ICA Maxi? Ja, det är härligt att handla på ICA Maxi. Jag gillar ICA Maxi. Det är mitt ställe liksom. Och när jag var där och handlade och gick omkring där, så träffade jag en församlingsmedlem som jobbar där. Och han sa så här: ja, så roligt med Europakonferensen nu. De senaste åren har jag jobbat och jag har inte kunnat vara med. Men nu har jag tagit ledigt, så nu ska jag vara med och hjälpa till. Ja, vad roligt. Så jättekul. Jag ska hjälpa till 4 dagar. Ska jag hjälpa till. Ja, vad härligt. Vad ska du göra då? Och så han, det har jag glömt. Och fick han tänka riktigt rejält, och så kom han ihåg att han skulle städa 2 dagar och hjälpa till i ett barntält 2 dagar. Ändå så gillade jag hela upplägget. För det var inte så noga vad han gjorde, utan bara att han gjorde. Det var inte så noga vilken del av huset som han byggde på, bara att han byggde någonstans. Lämmarna är många, gåvorna är många, smörjelseuttrycken är många, men vi bygger tillsammans ett och samma hus som vi sen ber att den heliga ande ska uppfylla. Kan vi säga amen i kyrkan? Kan lovsångarna komma upp, så ställer vi oss upp tillsammans och så bara låter vi våra hjärtan närma oss Herren och formas utifrån hans vilja och hans önskan för Europakonferensen. Innan vi går in i bön vill jag bara kort dela med er några saker som jag tror har med Europakonferensen, så att säga, profetiska skede att göra. Vi kan stå upp tillsammans och bara vara inför Herrens närvaro en liten stund. Tack Herre Jesus. Tack Herre. Det finns några saker utöver att Gud vill frälsa, att Gud vill hela, att Gud vill befria, att Gud vill göra olika typer av verk i människors liv. Så finns det några saker som vi redan nu innan känner så tydligt från den helige ande ligger på hans hjärta inför den här veckan. En av de sakerna har att göra med evangelistens tjänst och tro på människors frälsning. Evangelistens tjänst och tron på människors frälsning. Man ska vara lite försiktig med att säga att det är en ny tid. För det kan man säga varenda vecka. Men ibland är det en ny tid, och då måste man säga att det är en ny tid. Och när nu det reses exempelvis ett tält i Sävsjö som samlar 3,500 personer, så är det en ny tid. Och så många olika signaler talar om för vårt land att det kommer en ny hunger. Att det kommer en nyväckta hjärtan fulla med frågor om Gud, frågor om liv och död, existentiella frågor. Jesus lyfts upp i Sverige idag. Och då måste vi springa detta till mötes. Då får vi inte vara passiva åskådare som säger, men vad roligt Gud, gör vad du vill. Utan vi måste vara ett folk som är andligt vaket och springer detta skede till mötes. Och det är intressant, för förra sommaren, om du var här då,
så hyllade vi en av våra riktiga hjältar, Carl Gustav Severin. Och vi bad också för honom och löste honom i funktionen som Herren har väckt i hans hjärta att också stimulera evangelistens gåva. Han har ju brunnit för det den senaste tiden på ett väldigt speciellt sätt. Vi bad för honom och vi löste honom i det. Och det är intressant att när vi nu ser på talarlistan över Europakonferensen så har vi 5 stycken starka evangelisttjänster som kommer att tala det här året. Jag tror aldrig vi har haft det någon gång. Så många. Vi har Sebastian Staxet naturligtvis som Herren har lagt till vår församling på ett sånt underbart sätt. Vi har Mikael Alvén, Tiglet Malkey som jag nämnde om också kommer att vara här. Ben Fitzgerald, fantastiskt underbar evangelisttjänst som verkar över hela Europa och utanför. Och också Anahita Parsan, en ny bekantskap för många. Hon är ju präst i Svenska kyrkan. Flydde från Iran med sin nyfödda dotter i en väska. Gick över de snöklädda bergen i Turkiet för att slippa ifrån den här muslimska kontexten som hon var uppväxt i. Hamnade till sist i Sverige, mötte Jesus i Sverige, blev präst och döper nu muslimer på löpande band. Be för sjuka, kastar ut onda andar. Hon är not your ordinary Lutheran priest kan man säga. Men en fantastisk gåva till det här landet. 5 evangelisttjänster, det här är inte en slump. Vi ber varenda år, Herre, sänd vilka du vill så att det stämmer överens med den stora nationella profetiska väven. Och jag är övertygad om med 5 evangelisttjänster att Gud har någonting i siktet. Och det handlar inte bara om evangelisttjänsterna utan att vi som folk reser oss upp och kliver in i en själavinnande funktion som är starkare än någonsin tidigare. Att Herren får röra vid våra hjärtan och lägga nöden för de förlorade ännu starkare. Och tron på människors frälsning i det här landet. Kan vi säga amen? Det här är en av de sakerna som jag är övertygad om kommer att vara ett övergripande tema. Ett annat är att vi kommer samman som Guds folk. På onsdag kvällen har vi en speciell kväll som vi kallar Sänd ditt regn. När 7 olika ledare från olika kyrkor och samfund kommer att dela sitt hjärta utifrån ett perspektiv som har med Sverige och Sveriges framtid att göra. Och sen kommer vi att be tillsammans sida vid sida. Och jag är övertygad om att det där inte bara är någon sorts allmän ekumenisk uppvisning. Utan det har med ett profetiskt skede som ligger på Guds hjärta. Så bär gärna detta i dina böner också. Gud mönstrar sitt folk från olika sammanhang och i varje sammanhang och samfund finns det en väckelsehungrig skara människor som vill se Gud resa sig upp i det här landet. Ett tredje perspektiv bara innan vi ber har med Europa att göra. För flera år sedan fick vi ett ord från Josua 12. Ge mig nu denna bergsbygd. Och sen dess har vi bett för Europa och det har år för år har det klarnat Europas missionsfält och nu känner vi helt enigt i församlingsledningen att Europa är vårt viktigaste pionjärmissionfält. Kommer att mängder av olika församlingar kommer att komma samman under den här veckan och låt oss tro Gud och mobilisera vår tro på att den här kontinenten som en gång har brunnit av Guds eld ska börja brinna igen. Att den här kontinenten som har sett många reformatorer och många pionjärtjänster i Guds rike genom hundratals år ska bli en grogrund för en ny generation av människor som ska ta evangeliet om Jesus ut till hela Europa och ut till hela världen. Kan vi säga amen i kyrkan? Ska vi bara ta en liten stund här och nu och bara låta den heliga ande börja flöda just nu? Och bara låta bönens ande få väckas i våra hjärtan inför den här veckan. Både när det gäller det individuella, alla enskilda människor som kommer att komma hit under de här dagarna. Och som Herre vill frälsa och hela och befria och lösa och uppliva och sända in i framtiden. Men också för de större övergripande skedena, de profetiska skeendena. Där Europakonferensen är en nyckel för någonting mycket större. Herre, vi ropar till dig. Vi ber i Jesu namn. Vi ropar till dig Gud. Att när vi bygger det här huset med allt det vi kan göra, med vår tillbedjan, med våra böner, med våra gåvor, med våra bidrag Herre, så ber vi dig. Kom helige ande. Kom helige ande och uppfyll templet. Kom helige ande. Kom helige ande. Kom med frälsning. Kom med frihet. Kom med mirakler Herre.
Åh, kom med helanden av icke vanligt slag, Gud. Och vi ber dig, Herre, för varenda människa, varenda livssituation som kommer att finnas i den här lokalen under kommande vecka. Kom och möt var och en, Herre. Döp i helig ande och eld. Väck, Herre, sovande hjärtan. Rör dig bland barnen. Rör dig bland ungdomarna, Herre. Rör dig i de stora mötena. Rör dig på parkeringen, i kafeterian, över hela konferensområdet, Herre. Låt oss stå i din närvaro under hela den här veckan. Och Herre, så ber vi för de här olika övergripande skeendena också. Vi tackar dig, Gud, för evangelistens tjänst. Vi tackar dig för en ny tid för Sverige. Vi tackar dig, Fader, för att du mobiliserar tro i våra hjärtan för människors frälsning i det här landet. Vi ber för varenda talare, Herre. Varenda tjänstegåva som du sänder. Låt din heliga ande vara stark över dem. Åh, låt ditt liv flöda genom dem, Herre. Vi tackar dig för andens gåvor och betjäning i den heliga andens kraft. Vi tackar dig också för onsdag kvällen, Herre, med manifestationen av enhet mellan troende från många olika håll och kanter och sammanhang, Herre. Vi tackar och vi lovar dig för att du flödar på ett ljuvligt sätt och kopplar oss, Gud, på olika sätt, på olika nivåer, med den stora Kristi kropp över hela det här landet. Och så tackar vi dig för Europa, Fader. Och vi ber för våran kontinent som en gång brann av den heliga andes kraft, men som till så stor del idag ligger i aska och i ruiner andligt sett. Gud, vi ber dig att där synden överflödade ska nåden överflöda ännu mer. Vi ber dig, Herre, att denna kontinent, dessa länder, ska börja brinna av den heliga ande. Vi ber dig, Herre, att du väcker ditt folk och att du låter en våg av andens närhet, andens liv och frälsning gå ut över Europa. Upprätta Europa, Herre. Förlåt Europas synder. Kom, heliga ande, livgivaren över våran kontinent. Vi prisar dig för det. Låt oss bara tillbe Herren en liten stund och bygga hans tron över den här veckan.